Då så, då ska vi sätta igång. Och de två som sitter här då är Anders Hesselbom på den här sidan, som ju är skeptiker, som han brukar presentera sig. Han är också ordförande i Humanisterna Örebro. Och förekommer en hel del på sociala medier, så att man kan följa hans skepticism och sekulära humanism om man letar upp honom där. Och sen så har vi Mikael Grenholm som är pastor och ordförande i, nu ska vi se om jag får till det här nu, Apologetiksällskapet, Svenska Apologetik, ja, sällskapet, ja, som betyder sällskapet för att förklara och försvara, kan man säga, den kristna tron i det här fallet då. Och han är också författare till en bok som heter Dokumenterade mirakel, som snart kommer ut, i maj kommer den ut. Och det är väl därför också som det är ett väldigt bra tillfälle att vi har den här diskussionen just nu, i samband med att du har tänkt igenom den här frågan och säkert har argument, precis som jag hoppas Anders kan ha. Men med det så sätter vi igång, och så tror jag att ni har gjort upp om talarordningen här i början. Ja. Ja. Varsågod. Tack så mycket. Tjuff, sådär. Fantastiskt roligt att få vara här. Det här är inte första gången som jag och Anders debatterar mot varandra. Vi möttes i Uppsala i oktober 2017 och pratade om, kan man vara god utan Gud? Vi pratade om moral då. Och då så arrangerades det av Svenska Apologetiksällskapet och min församling Mosaik. Så då var vi på den kristna hemmaarenan. Och nu ser vi på den humanistiska hemmaarenan, så det känns jättespännande. Och jag ska inte slösa massa tid, utan hoppa direkt in i frågan om mirakler. Vad är egentligen ett mirakel? Hur kan man veta att ett mirakel har inträffat? Är det här ett mirakel? Och hur avgör man det? Om man ser Jesu ansikte på en våffla, hur vet man att det är ett gudomligt ingripande eller att det beror på ett sånt här våffeljärn? Och det här är något som jag har funderat en hel del kring, och jag kommer fram till en ganska enkel definition som jag kommer använda ikväll. När jag säger mirakel så menar jag helt enkelt ett övernaturligt fenomen, vilket också kan uttryckas som en händelse som inte enbart beror på naturliga processer. Så jag tror inte att det är ett mirakel om Zlatan slår ett snyggt mål och att han är världens frälsare av den anledningen. Utan när jag säger mirakel, jag pratar inte om fina solnedgångar eller gulliga kattungar, utan jag pratar om typ blinda som ser, döva som hör, saker som händer som inte borde ske enbart utifrån de naturliga processer vi känner till. Och hur kan vi då komma fram till att ett mirakel har inträffat? Det jag gör i den här boken som jag har skrivit är att jag utgår från någonting som jag kallar för vetenskapligt oförklarliga tillfrisknanden efter bön. Och det förkortar jag till VOTEB. Så när jag säger VOTEB så är det inte att jag hostar, utan då syftar jag på det här. Ett tillfrisknande som sker efter bön, men som är vetenskapligt oförklarligt. Och det manifesterar sig ofta som att läkarna vet inte vad som har hänt. De konstaterar att här är någonting vi inte kan förklara med nuvarande medicinsk kunskap. Och om det finns en koppling till bön så har jag inkluderat det i min bok. Därför att jag argumenterar för att det är en god kandidat för mirakel. Och anledningen till att jag har introducerat det här begreppet, VOTEB, det är att jag tycker att det behövs en mellannivå. Mellan att säga inga mirakler finns och det här är definitivt mirakler. Jag försöker hitta någonting som jag tror att både troende och skeptiker kan vara överens om finns. Och sen argumenterar jag utifrån det att jag tror att det är rimligt att säga att mirakler också existerar. Och det här kallar jag i boken för min trestegsraket. Så jag börjar i VOTEB, sen utifrån det argumenterar för mirakler, och sen när man har etablerat att mirakler finns, då är det ganska enkelt att argumentera för att Gud finns.
Men debatten här ikväll tänker jag inte driva ända till toppen. Jag kommer lämna Gud utanför den här debatten. Utan det jag kommer argumentera är att jag anser att det är rimligt att tro att mirakler existerar. Utifrån att jag tycker det är ganska tydligt att se att botet existerar. Och så kommer jag ge några skäl till varför jag tror att åtminstone vissa botev borde vara mirakler. Nå, låt mig presentera några botev, alltså tillfrisknanden som sker efter bön som är vetenskapligt oförklarliga. Kendrick Underbrand vid Indiana University har publicerat en väldigt intressant artikel och sedermera en bok om en studie som hon och några läkare bedrev i Mozambik. De åkte ner dit 2009 och undersökte syn- och hörselnedsatta före och efter de fick bön från ett gäng missionärer som tillhör en organisation som heter Iris Global. Och den här artikeln publicerades i Southern Medical Journal som har peer review. Hennes bok publicerades på Harvard University Press där hon också utbildade sig. Så det här är inte liksom någon marginal pseudoforskare utan en respekterad akademiker som argumenterar för att här kan vi se någonting. Och hon går inte så långt att hon säger det här var definitivt Gud, det här var definitivt en mirakel. Men hon nöjer sig med att säga att här har det skett någonting som vi inte kan förklara idag. Och det skedde i ganska direkt samband med bön. Här är några resultaten som hon kom fram till då. På övre raden så har vi de hörselnedsatta förändringarna i hörsel. Och ju högre stapeln är desto större hörselnedsättning handlar det om. Så det här är en individ, det här är vänster öra och det här är höger öra. Så båda öronen så var det en hörselnedsättning som var över 100 decibel över vanlig hörselnivå. De satte hörlurar på den här personen, spelade 100 decibel och personen kunde inte uppfatta vad det var. Efter bön så såg de att hörselnedsättningen gick ner, inte till noll men ändå ganska dramatiskt. Och ni kan se flera andra att i många fall så gick det ner. Här är en person som bara hade hörselnedsättningen på vänster öra och den nästan halverades, vilket är dramatiskt. Här har vi sen också syntester. De var ute i ett väldigt onått område i Mozambik, så det var många som var analfabeter. Men de använde sig av en särskild syntavla som även analfabeter kan orientera sig utifrån. Och det är samma sak här att med undantag av den här individen där de inte såg någon förändring. Och så var det några som var lite mindre förändringar så, men andra så var det väldigt dramatiska förändringar före och efter bön. Så innan bön så såg de väldigt dåligt och efter bön så såg de rätt så bra. Och det kan det Gunther Brown poängtera att det här är mycket större förändring än vad man har observerat när det gäller placebo eller suggestion eller hypnos och så vidare. Så det är ganska häftigt. I sin bok Testing Prayer så tar han upp några case studies från den här studien, inklusive Martin. Det här är inte en bild på Martin, men det här är en bild på Heidi Baker som är en av missionärerna som bad då för kvinnorna där. Och innan bön så kunde Martin inte höra 100 decibel över vanlig hörselnivå på något öra. Och hon kunde inte heller läsa översta raden på syntavlan, som var både hörsel och synnedsatt. Men efter bön så kunde hon höra 40 decibel i vänster öra, 30 decibel i höger öra. Synen förbättrades till 20-80 som amerikanerna använder sig av. Vilket inte är perfekt syn, men det är betydligt bättre än det var innan när hon inte kunde se översta symbolen på syntavlan. Så det här är tillfrisknande som jag skulle säga, med gott samvete kan säga att det här är medicinskt oförklarligt. Utifrån nuvarande vetenskap ska vi inte säga vad det beror på. Ett exempel från Sverige som är också med i boken, Maria Johansson från Flen. Jag pratade med henne senast i måndags i telefon. Och det kunde hon inte göra tidigare, prata i telefon alltså. Hennes hörsel bröts ner 2012. Cellerna dog och de sa till henne att det här är permanent. Vi ska ge dig ett implantat och utan det så kommer du inte kunna höra någonting. Och det gick ganska långt, så 2016 så var hon beroende av hörselapparater för att höra någonting. Hon kunde inte prata i telefon som sagt. Påverkar hennes liv ganska mycket. Men hon gick till sin församling 21 augusti 2016 och fick förbön från två missionärer där. Och efter det så kunde hon höra allt. Hon kunde höra gruset när hon gick hem under fötterna. Hon kunde inte sova på natten för att det var ett träd utanför fönstret som prasslade så mycket. Och så gick hon tillbaka till sin audionom
Så här är audiogram från maj 2016 till vänster. Och som bäst då så kunde hon höra 50 decibel över vanlig hörselnivå. Och sen gick det ner. Och det här är det nya resultatet då i september. Ni ser att det går ner lite här på högre diskanter. Så hennes audionom sa det, du kan inte höra syrsorna. Men det är en ganska normal hörselnivå för kvinnor i din ålder. Så hon betraktade det som normal hörsel och sa, jag kan inte förklara det här, du kan anse det vara ett mirakel. Tredje exempel från USA, Benedicta McCarthy tog en överdos av paracetamol. Varför gjorde hon det? Hon var bara 3 år gammal. Så hon klunkade i sig där och fick 19 gånger dödlig dos. Så de skjutsade henne förstås till akuten, hon hamnade i koma, vårdades av Dr. Ronald Kleinman. Men blev plötsligt frisk. Hennes familj var katolsk. De bad ivrigt för henne. Och så tillfrisknade hon från det där utan leverskador, utan några skador överhuvudtaget. En frisk ung kvinna idag. Så det här intresserar sig Vatikanen för. Ronald Kleinman, som är jude själv, men inte religiös jude, vittnade inför det här i Vatikanen och sa att ja, jag har ingen religiös lutning, men jag tror man kan säga att det är ett mirakel, det är varför ett oförklarligt tillfrisknande. Jag förstår inte hur det här har gått till. Nå, som sagt så finns det många exempel på det här. I boken så är över 50 som jag nämner. Och en intressant studie som kan nämnas från USA visar att 55% av amerikanska läkare har observerat vetenskapligt oförklarliga tillfrisknande. Dessutom ansåg sig 67% att mirakler sker idag och ganska många uppmanar patienter att be. USA är ett ganska religiöst land. Även om inte alla patienter är troende så är det rimligt att tro att ganska många har släktingar eller vänner som ber, åtminstone när folk är allvarligt sjuka. Så jag skulle säga att det här också stöder idén att VOTEB, alltså vetenskapligt oförklarat tillfrisknande efter bön, är någonting som existerar. Det finns där ute. Och jag tror det är ganska svårt att förneka existensen av det. Sen kommer diskussionen vad det beror på. Ytterligare en observation från Jacqueline Duffin, som är kanadensisk läkare och ateist. Hon har skrivit en väldigt bra bok om hur Vatikanen dokumenterar VOTEB i sin bok Medical Miracles. Och jag tror inte jag orkar läsa igenom allt det här, men hon går egentligen igenom hur Vatikanen ställer sig till vetenskapen i de här processerna. Och hon säger att omfattningen enligt vilken de religiösa observatörerna förlitar sig på vetenskaplig skepticism var en genuin chock för mig. Och sen sista meningen, de avvaktar med att bedöma att något övernaturligt har inträffat tills de är övertygade om att diagnosen är korrekta, att undersökningen av vården är modern och att experterna är beredda att beskriva händelserna som oförklarliga. Och där har Vatikanen satt i system, så varje gång de ska helgonförklara någon så krävs 2 mirakel. Och för att de ska säga att det är ett mirakel så vill de ha expertutlåtande på att någonting oförklarligt har skett. Normalt så är det tillfrisknande som det handlar om. Så de tar in läkare och så frågar de, finns det en medicinsk förklaring till detta? Om svaret är nej, då kan de undersöka om det är värt att tro att det är ett mirakel. All right. Så det jag skulle vilja skicka med alla här, oavsett om man är troende eller skeptisk, det är att vi kan säga att det finns oförklarliga tillfrisknanden och att en del av dem sker efter bön. Det tror jag egentligen är ganska okontroversiellt. Det kontroversiella är ju när vi ska landa i vad det här beror på. Och vi kanske kommer in på det senare, men jag tror inte man kan skylla på placebo eller spontan remission eller att alla de här läkarna har ställt fel diagnoser. Man kan vara öppen för att det är så ibland, men jag tror inte det täcker in allt det här. Utan det man behöver landa i är antingen okända naturliga fenomen, det vill säga i framtiden kommer vi komma på varför de här människorna blir friska. Eller att det är övernaturliga fenomen, att det är ett mirakel, ett bönesvar. Och därför som jag tycker att bönen är relevant. Nå, min enkla argumentation går ut på följande. Att det här, om man tar det här som att alla fall beror på okända naturliga fenomen, då skulle jag säga att det är ganska osannolikt. Och på samma sätt skulle jag säga att det är ganska osannolikt att säga att alla VOTEB är mirakler. Jag tror inte det. Jag är öppen för att det kan finnas naturliga processer som vi inte upptäckt. Utan det jag argumenterar för, det är ett mellanting. Va? Jag tycker att det är mest sannolikt att det är någonting mitt emellan. Va? Vissa VOTEB beror på naturliga fenomen, andra är mirakler.
Och det förstås innebär att mirakler finns. Så jag skrev 5 anledningar till varför jag tror att det är så här. Lite kort, sen ska jag lämna över till Anders. Låt mig ta och dricka en klunk medan ni kontemplerar detta fina diagram. Här kommer då mina 5 anledningar till att jag tycker att det är osannolikt att alla voteb beror på okända naturliga fenomen. För det första, jag tycker det är ganska uppenbart att mirakler inte är omöjliga. Det finns vissa som har försökt argumentera för detta. Voltaire till exempel på 1700-talet argumenterar för det. Ingmar Hedenius argumenterar för det i Tro och vetande. Men jag skulle säga att bland religionsfilosofer och filosofer i allmänhet så anser de flesta idag att de försöken har misslyckats. Det kanske går att argumentera för att mirakler är väldigt ovanliga. Men det är svårt att visa och demonstrera varför de skulle vara omöjliga. J.L. Mackey, som är en känd ateist, han skriver i Miracle of Theism att det är absurt att tro att Gud inte kan ingripa i världen om han finns. Och även om ateister typiskt inte tror att Gud finns, så skulle nog de flesta säga att okej, det kanske är möjligt, jag tror det är osannolikt. Men det är inte omöjligt att Gud finns. Och på samma sätt så går det inte att säga att det är omöjligt att mirakel kan ske. Jag träffade Christer Sturmark när jag skrev den här boken. Och han höll med om det. Han sa, jag tror inte på mirakel, men jag tror inte heller att det är omöjligt. Jag kan bara tänka mig att det kan ske. Så det är första anledningen. Sen andra anledningen är att jag tycker att naturalismen, och med det menar jag idén att alla voteb beror på naturliga fenomen, har en uppförsbacke här av den enkla anledningen att det är enklare att redogöra för ett fall än att redogöra för alla. Det vill säga, jag som mirakeltroende kan som sagt nöja mig med att säga att vissa voteb beror på mirakulösa bönesvar. Jag behöver inte säga att alla gör det. Men en naturalist som inte tror att mirakler sker måste säga att alla voteb beror på okända naturliga fenomen. Och bara det gör att det blir lite svårare för naturalisten att driva sitt case, tror jag. Det gör min position lite mer bekväm att befinna sig. Tredje anledningen är att okända förklaringar normalt betraktas som osannolika. Det är min erfarenhet. Och jag skulle vilja ge ett exempel på det. Om vi frågar oss varför det är varmt och ljus på dagen, så skulle många här säkert tänka sig, men det beror på att solen lyser då, Mikael. Har du inte lärt dig det i grundskolan? Ja, det är en intressant teori kan jag säga. Men det kan ju bero på något annat. Vadå? Ja, det vet jag inte. Det har vi inte kommit på än. Men det kan ju vara någonting annat som gör att det är varmt och ljus på dagen än att det skulle vara solen som råkar vara uppe på. Och grejen är, jag tror det är svårt att säga nej, så är det definitivt inte. Det är klart det kan vara någonting som vi har missat, va? Den möjligheten får vara öppen med. Men jag tror de flesta av oss skulle vara överens om att det är ganska osannolikt. Och på samma sätt att säga, nej men det finns okända naturliga fenomen som gjorde att Maria kunde höra, att Martin kunde se, att Benedikta inte drabbades av några leverskador. Ja, möjligt. Men jag vet inte hur sannolikt det är att vi som satsar lite här hästar på någonting som vi inte känner till. Så av den anledningen så tror jag också att naturalisterna har mer av en uppförsbacke här än vad de mirakeltroende har. Och sen skulle jag också vilja tillägga att voteb ser väldigt olika ut. Duffin har undersökt alla voteb sedan 1500-talet som Vatikanen har dokumenterat i samband med sina helgonförklaringar. Så bara under 1900-talet så hittade hon 500 fall som hon egentligen redogör statistiskt för i boken Medical Miracles. Hon ger några intressanta uppgifter om vad det är för typ av fall. Hon hittade 79 fall av tuberkulos, 22 fall av hjärtsjukdomar, 41 fall av cancer, 59 fall av olika ortopediska problem. Någon som hade en, vad heter på svenska, heter det klumpfot? Clubfoot på engelska. Som rätades ut på ett mystiskt sätt. Och därtill i min undersökning så har jag också sett då tillfrisknande från blindhet och dövhet som jag tidigare redan nämnt. Hjärnskada, en kille i Umeå som blev helt frisk från det till förvåningen för läkarna på neurorehab på Umeå universitetssjukhus. Allergi, ALS, en man som heter Per-Ola som jag träffade också i måndags som fick diagnosen ALS. Och efter att han friskförklarade så har läkarna inte gått tillbaka och sagt vi måste ha fel.
Utan de argumenterar för att det här är ett väldigt ovanligt tillfrisknande av ALS och vi kan inte förstå vad som har hänt. MS med mera. Och grejen är att i och med att botep ser väldigt olika ut så blir det svårare tycker jag att säga. Det är definitivt ett naturligt fenomen som inte kommer på än. Jag skulle säga att det är svårare att tänka sig att det finns massa olika naturliga fenomen som vi fortfarande inte upptäckt. Än att liksom, om alla oförklarade tillfällen vi såg var cancer till exempel. Då tror jag att naturalismen skulle ha ett mycket enklare case att argumentera för att här är ett naturligt fenomen som vi inte upptäckt än. Och sist men inte minst. Flera av de voteb som jag har sett kombineras med andliga upplevelser. Och med andliga upplevelser menar jag saker som att de ser en syn eller liksom det finns någon slags förutsägelse där. De hör en röst. Den här killen i Umeå som blev frisk från hjärnskada, han blev frisk exakt samtidigt som hans vän Lydia bad för honom flera kilometer därifrån. Och grejen är att många ateister blir inte särskilt imponerade av de här grejerna isolerade. Det är alldeles strax klart. Men när det kombineras med ett oförklarligt tillfrisknande så tycker jag det styrker idén att här finns det ett mirakel. Så av de anledningarna så skulle jag som sagt säga att det mest sannolika är att vi befinner oss här någonstans emellan naturliga fenomen och övernaturliga fenomen. Jag skulle säga att det är en blandning. Vilket leder till slutsatsen att mirakel finns. Och min bok går att beställa om du vill sätta dig in i mer hur jag argumenterar för det. Tack så mycket. Tack. Ja, jag har redan skrivit upp ungefär 20 frågor på det här. Så att jag hoppas att ni också har många frågor inför fortsättningen. Men nu är det Anders tur. Ja, tack så mycket. Och jag får tacka för att du återigen vill ta dig tid och diskutera med mig. För jag som humanist och naturalist och nihilist har ju alltså väsensskilt olika uppfattning i förhållande till Mikael. Det är väldigt många frågor, vilket ni kommer att få se ikväll. Och jag vill också passa på nu att tacka ABF för gott samarbete och även humanisterna Örebros hårt arbetande styrelse. För jag vet att jag utsätter er för ganska mycket ni ska göra och rodda in. Och jag skulle säga att vi rör oss ju in på någonting som jag tycker är ett traditionellt katolskt område, nämligen det här med mirakler. Till skillnad från Mikael så kan inte jag lova att jag håller Gud utanför debatten, för jag tycker att det är ganska intressant att dra paralleller, och ni som sagt följer mig på sociala medier vet ju att det är en fråga som jag trivs väldigt bra att diskutera. Men om vi börjar då med definitionen så hoppas jag att ni kommer se att jag definierar det här, att jag definierar det här med mirakel ungefär likadant som Mikael. Och jag skulle kort och gott säga att det är en händelse orsakad av en övernaturlig kraft. Och det är ju skillnaden mellan en vanlig händelse, alltså vilken som helst, och ett mirakel. En vanlig naturlig händelse, den föregås av andra händelser i den naturliga världen som då orsakar att en händelse inträffar och sen att den i sin tur får konsekvenser. Alltså att det finns orsak och verkan. En övernaturlig, som man skulle kunna betrakta händelsen som en punkt, alltså som föregår av tidigare händelser. Men tror man på mirakel i ordets rätta bemärkelse, då tror man att en händelse kan uppstå utan orsak i den naturliga världen. Eller delvis, sa du. Men det är ett övernaturligt ingripande. Men sen så får ju de konsekvenser i sin tur. Så man kan tänka sig samma punkt och samma konsekvenser, men att det finns ingenting föregående i den naturliga världen. Och om man tror på att övernaturliga väsen kan ingripa i den naturliga världen, då kan man ju också tänka sig att händelser kan uppstå utan att någonting i den naturliga världen har uppstått det, och att händelser kan uppstå på grund av att något övernaturligt har ingripit. Och jag använder ju också ordet mirakel lite slarvigt ibland, för jag kan ju säga att någonting som ser ut att vara ett mirakel kan jag ibland benämna ett mirakel. Håller jag mikrofonen för långt ifrån, ja, sådär. Jag får gestikulera om det här så. Och
någonting som ser ut att vara ett mirakel, det är ju egentligen det man skulle kunna beskriva som en osannolik eller kontraintuitiv händelse. Men därför ska jag försöka vara noga med att istället för att säga mirakel när jag menar någonting som är kontraintuitivt eller till synes osannolikt, så ska jag nu använda mirakel så som Mikael använder mirakel, det vill säga att det är övernaturligt ingripande som har försiggått. Och inte då en kontraintuitiv händelse. Och om jag ska börja med att exemplifiera på just det, så skulle vi kunna tänka oss att vi spelar an på Jesu uppståndelse. Tredje dagen eller när det var, det beror på vart man står rent teologiskt. Men år 2018 så lyckades forskare återuppliva en död grishjärna och hålla den i liv under 36 timmar. Så det är alltså inte fel i sig själv att tro på sånt som ser ut att vara mirakel. Men skillnaden är ju att grishjärnan tickade igång på grund av händelser i den naturliga världen. Hur kontraintuitivt det må vara. Och de händelserna skulle alltså vara de åtgärder som forskarna vidtog. Medan Jesus hjärna antas ha tickat igång ändå utan några naturliga orsaker. Förmodligen Gud då, kan man tänka sig. Så det man alltid bör göra är att studera evidens som finns tillgänglig. Och i fallet med grisen så finns det en peer-reviewad artikel. Och jag tror att nu kommer väl till min huvudpoäng. I fallet med Jesus så finns en religiös agenda. Och den agendan handlar om trovärdighet och makt. Och jag skulle säga att du har tangerat till det här. Och nu kommer jag som sagt trycka så hårt jag kan, men du ska få chans att trycka tillbaks sen. Och vi har som sagt debatterat förr, och jag tror att jag då varnade dig, men du lämnade den debatten med ett leende på läpparna trots att jag hade avfyrat den tyngsta salva jag någonsin hade. Så jag kör på igen. Genom att trycka på övernaturliga inslag så ger man sanningspoäng till den bakomliggande religionen. Och med den så får religionens apologeter auktoritet. Om Jesus inte föddes av en jungfru, är han då fortfarande Guds son? Och om Jesus inte är Guds son, är då det Jesus säger i egenskap av Guds son lika relevant? Och är männen som företräder Jesus idag lika viktiga? För en skeptiker så är det här resonemanget helt befängt. För vi anser att påståenden belastar den som uttalar påståendet med mer bevisbörda. Vi anser att själva förklaringen till en händelse måste vara förklarad på ett sådant sätt att det rimmar med annat som vi tror oss veta. Men i det övernaturliga lägret, där är precis allting möjligt. Där är det här ett rimligt sätt att resonera. Ungefär så här. Man låter ett orimligt påstående. Nu pratar jag som skeptiker igen. Till exempel, Jesus är Guds son. Får legitimitet från ett annat orimligt påstående. Till exempel, Jesus gick på vatten. Och så förväntas vi tänka att om Jesus gick på vatten, då kan det bero på att han var Guds son. Om han inte gick på vatten så utmanas en väldigt viktig dogm. Nämligen den att Jesus inte alls var Guds son. Därför kan man inte ha ett öppet sinne. Och resonemanget är inte helt olikt föreningen Genesis syn på evolutionsteorin. Det är alltså en kreationistförening. Om evolutionsteorin är korrekt så kollapsar grundpelarna i kristendomen. Alltså är evolutionsteorin inte korrekt. Begging the question tror jag det heter. Så som alltid när man försvarar övernaturliga väsen eller fenomen så har man bevisbörda som den som ifrågasätter de här sakerna inte behöver axla. För i frånvaron av goda skäl att tro på mirakel i ordets rätta bemärkelse, det vill säga någonting övernaturligt, så är det alltså den som försvarar förekomsten av mirakel som har bevisbördan. Att anta att mirakel inte förekommer eller har förekommit är det neutrala hållningssättet. Jag undrar om vi har någon som vill komma in kanske. Det står folk utanför och tittar. Ja, men tack Fredrik, jättesnällt. Och just mirakel skulle jag säga är extra svårt att leda i bevis. Eftersom man måste kunna skilja på en naturlig förklaring när den saknas.
eller när en naturlig förklaring är svårfunnen. Och jag kan dessutom tänka mig att det här är extra svårt för den som hoppas att mirakel verkligen finns. Eftersom den får rätt om ingen naturlig förklaring finns. Letar man verkligen då? Eller söker man egentligen efter bortförklaringar till potentiella naturliga förklaringar? Med tanke på att människan har visat sig vara förmögen att tro på, ursäkta, vilka dumheter som helst under förutsättning att man vill att de ska vara sanna, så misstänker jag ju faktiskt det sistnämnda. Och man skulle kunna tänka sig en kristen person som gör vetenskap av sin tro genom att kanske hävda att jag inte kan bevisa att Gud inte finns. Jag behöver såklart inte bevisa att Gud inte finns eftersom det inte har producerats några goda skäl att tro på Gud. Så jag kan avfärda de här påståendena ganska lätt, men skulle det vara så att jag lyckas producera bevis för att Gud inte finns, då kan ju de i sin tur lätt avfärdas med så kallade ad hoc-teorier av den troende. Till exempel om jag hävdar att Gud bryter mot logiken, då kan den troende säga att Gud behöver inte underkasta sig logiken. Så den som försvarar något övernaturligt kan unna sig att vara flexibel, vilket gör att det kan vara svårt att producera negativ evidens för mig som hävdar att några övernaturliga ting inte finns. Och det är inte bara sant i frågan om Guds existens, utan det är sant i frågan om mirakels existens också. Så jag tänker också ta upp några mirakel hämtade från verkligheten. Katolska kyrkan, de utreder ju verkligen mirakel eftersom katolska kyrkan helgonförklarar människor. Och det går till så att om det är så att man kommer fram till att det har skett ett mirakel, eller om det är två kanske, eller fler mirakel kring en person. Ja, det är ett mirakel för salig förklaring och sen ett till för helgonförklaring. Tack så mycket. Så utreder man det här på riktigt. Och då har man tre utredare där en har rollen som djävulens advokat, och jag antecknade ner ordet som jag glömde bort där. Advocatus diaboli kallar de det för. Och rollen som djävulens advokat har det att argumentera för varför händelsen som utreds inte är ett mirakel i ordets rätta bemärkelse. Gärna ett mirakel i den bemärkelsen att det är kontraintuitivt eller helt enkelt oväntat, men inte i ordets rätta bemärkelse, utan händelsen har en inomvärldslig orsak. Men ofta kan prestige och ideologi stå i vägen för det jag skulle säga den annars uppenbara sanningen. Och 1959 så spelade ett filmteam in en dokumentärfilm om Moder Teresa i regi av Malcolm Muggeridge. En scen i filmen spelades in i ett särskilt mörkt rum och fastnade anmärkningsvärt bra på filmen. Muggeridge såg det här som ett mirakel och ett bevis på gudomligt ljus. Medan teknikerna i teamet, de menar att det var Kodaks nya ultrakänsliga film som gjorde att materialet fastnade så pass bra, att det var en faktor. Muggeridge för övrigt konverterade till katolicismen här, så man kan ju börja diskutera hans objektivitet. Men för Muggeridge, regissören, så var det alltså självklart att filmens ljuskänslighet inte påverkar hur väl ett mörkt rum fastnar på filmen. Eftersom det öppnar liksom porten till ett alternativ som han inte är intresserad av, nämligen att filmsekvensens kvalitet inte beror på någonting övernaturligt. Och beror det inte på något övernaturligt, ja då beror det ju definitivt inte på Gud. Och då är det inte något mirakel. Så att agenda och ideologi står i vägen för sanningen, det tycker jag är uppenbart, hur tydlig sanningen än må vara. Men om man har ett öppet sinne så kan man ju utvärdera alternativen. Vilken hypotes kan styrkas av evidens? Är Kodaks nya ultrakänsliga film verkligen ultrakänslig? Vilken hypotes är beroende av minst antal andra obevisade hypoteser? Har vi till exempel bättre stöd för Kodaks existens eller deras films existens än vad vi har för Guds existens? Den som har modet att behålla sinnet öppet har ju en större chans att verkligen se verkligheten så som den faktiskt är. Och historien om Malcolm Muggeridge mirakel illustrerar väldigt tydligt min poäng. Har man en orimlig världsbild som man inte är beredd att ompröva, då tvingas man tro på orimliga saker, då tvingas man in på orimliga stigar.
Och en rak kniv säger oss att vi ska välja den enklaste teorin. Alltså den teori som innehåller minst antal nya obevisade hypoteser. Eller varför inte den teori som inte innefattar övernaturligt ingripande. Tänk också på att det som kan påstås utan evidens också kan avfärdas utan evidens. Jag har ingen bevisbörda när jag hävdar att mirakel inte förekommer. Eftersom ingen som påstår att mirakel förekommer har kunnat producera några skäl för någon att tro på dem. Det handlar alltså om en religiös agenda och om makt. Om någon säger att Mohammed reder till himlen på en bevingad häst så kan du tryggt säga nej. Det enda som kan ändra på den situationen, alltså det enda som kan göra att motbevis verkligen behövs, det är det enda som aldrig någonsin kommer att hända. Nämligen att påståendet om Mohammed styrks av evidens. Bara den som tror att allt är möjligt kan tro att Jesus förvandlade vatten till vin och att Mohammed red till himlen på en bevingad häst. Och bara den som vill tro att allting är möjligt kan tro att allting är möjligt, för det finns inget annat sätt för förnuftet att gå med på det. Om vi inte vurmar särskilt för en fråga så kommer vår hjärna kommer att kräva extraordinära bevis för extraordinära påståenden. Och vurmar man för en fråga speciellt, då kommer man inte hantera den frågan särskilt sakligt. Och det blir tydligt när man inte talar egen sak. Och en tankeövning som jag brukar använda mig av, det är att låta en person som till exempel tror på Gud eller som tror på mirakel istället försvara att det bor enhörningar på månens baksida. Ja, men jag tror ju inte att det bor enhörningar på månens baksida. Nej, just det. Jag tror inte att Gud utför mirakel. Så de argument som lyfts i syfte att hävda att så sker måste vara lika starka som argument som skulle kunna användas för att vara starka nog att få mig att tro att det bor enhörningar på månens baksida. Därför att i båda fallen så pratar vi om någonting som inte kan styrkas. Sen så min personliga reflektion är ju att det mycket väl kan bo enhörningar på månens baksida, därför att det är ett betydligt mildare anspråk än att det finns en gud i universum som tycker saker om vad vi äter, om vårt sexliv och så vidare. Så tycker du att den utmaningen låter tuff, då kan jag säga att då har du förstått den. Och min personliga reflektion är ju att vi lever ju trots allt i en värld som inte innehåller varken gudar eller enhörningar. Så jag tror alltså inte att Gud utför mirakel. Så de argument som hävdar så måste vara starka. Så tillåt mig kommentera även ett mirakel i modern tid. Då och då sätter sig påven i sin popemobil för att möta sitt folk. Och år 1981 så var det ett öppet trängfordon av märket Ford. Och Paulus den andra, han var ju då således ett lovligt byte för eventuella lönnmördare när han satt i den där bilden. Och mycket riktigt, den 13 maj 1981 så blev han skjuten. Och oförmågan att tänka rationellt tycker jag blir tydlig här. För ett påstått mirakel är ju uppenbarligen bara en kontraintuitiv händelse. Före år 1981, den 13 maj, så var det ingen som tackade Gud för påvens väl och hälsa efter att han hade mött folk. Men just den dagen han blev skjuten så var det ett mirakel att han klarade sig. Så om vi bryter ner det här, då kan vi alltså tänka oss att i en värld där precis allting är möjligt så kan ju lönnmördare ha blivit avstyrda helt av Gud precis varenda gång påven var ute. Alltså utan att påven fick en enda skråma. Men en lönnmördare lyckas skjuta påven. Ja, då helt plötsligt ska vi bortse från läkarinsatser och så vidare och tänka att det här var ett mirakel. Så vi förväntas ignorera hur väl ett anspråk passar in i det övriga vi tror oss veta om världen vi lever i. Till exempel att läkarna gjorde skillnad och istället anta hypotesen att det var Gud som räddade påven. Att Gud skyddade påven den enda dag han blev allvarligt skadad. Så den största fördelen med att se världen så som den faktiskt är, det är att man slipper handskas med orimliga antaganden och agendadrivna hypoteser, vilket jag vill understryka att det är. Så mirakel finns inte på riktigt för mig som naturalist och nihilist.
så är det per definition någonting som inte finns på riktigt. Och om jag skulle kommentera Candy Günther Brown lite kort, så är det så att datamängden var ganska lite där. Och varför testar man överhuvudtaget om det är så att vi vet inte ska leda till att det är ett övernaturligt ingrepp? Varför struntar man inte bara i att forska? Därför att vill man hitta någonting, då försvinner ju den hypotesen. Vill man hitta naturlig förklaring, då försvinner ju den hypotesen. Och att säga att nuvarande kunskap inte kan förklara någonting, ja, varför skulle det vara mer sannolikt att det är någonting utomvärldsligt än att vi inte vet speciellt mycket om medicinen? Och tillfriskande efter överdos, att två saker händer ungefär samtidigt, betyder inte att den ena saken har med varandra, med den andra att göra. Så det finns alltså, allting som sker parallellt har inte orsakat varandra. Och att en läkare inte vet betyder alltså inte att det är ett mirakel. Jag skulle säga att det är mer osannolikt. Och jag skulle avslutningsvis vilja säga att naturen finns. Och därför så skulle jag vilja säga att jag stöttar Ockham. Och jag hoppas inte jag drar över tiden. Jättebra.